Men efter det beskedet och efter beskedet från andra partier som partigrupper, efter besked från enskilda riksdagsledamöter, så drar vi slutsatsen att det finns 175 mandat som kommer att säga nej till en ny regering. Och på den grunden har jag dragit slutsatsen att det inte finns parlamentariska förutsättningar för att fortsätta sonderingsuppdraget. Jag har nu på morgonen informerat talmannen om precis detta och lämnat tillbaka sonderingsuppdraget till honom och sagt att nu är det talmannen som får besluta hur processen går vidare.